Folkpartiet fick fin påhälsning från partikansliet in i Stockholm. Partisekreteraren Erik Ullenhag kom till Turebergs torg där underlaget för valstugorna i varje fall blev nästan färdigt i tid. Kommunalrådet Lennart Gabrielsson hjälpte till som frågeställare. Jag såg att miljöpartisterna nyss stängde sin valstuga och gick, och då funderar jag på, gick miljön nu? Folkpartiet pratar ju mest om kärnkraft. Finns det något mer när det gäller miljöproblematiken som Folkpartiet och Marit Paulsson gör reklam för? Klarar vi inte klimathotet så hamnar vi i en situation där inlandsisarna riskerar att smälta, öknar breder ut sig, och de som drabbas allra hårdast är människor i fattiga länder. Just nu satsar Holland miljard efter miljard efter miljard på att se till att Holland inte hamnar under vatten ifall vattennivåerna stiger. De pengarna finns inte i Bangladesh, kan jag berätta. De riskerar att drabbas. Därför har vi ju sagt att vi tror att en kombination av kärnkraft och en kombination av förnyelsebar energi är nyckeln för att slippa bygga in oss i ett gasberoende eller ett kolberoende, ett oljeberoende. Jaha, välkommen till Sollentuna. Tackar. Vad kommer du med för tips till Folkpartiet i Sollentuna? Här är det ju ganska säkert att alliansen i Sollentuna blir kvar, för att det är så stort gap till oppositionen. På riksnivå är det lite mer spännande. Men vad tycker du att Folkpartiet här ska göra för att bli starkare? Tar man den lokala nivån så får man aldrig ta makten för självklar heller. Det är klart att Folkpartiet, Moderaterna och de andra partierna i alliansen i Sollentuna har ett behov av att möta människor nu och stå upp för vad man har gjort, men också en idé om framtiden. Jag tror ju att det allra viktigaste för Sveriges framtid, för Sollentunas framtid, är satsningar på skolan. Tala om hur vi skapar en skola där alla elever får chansen att lyckas genom tidigare betyg, en skola med ordning och arbetsro, en skola där vi tar mobbning på allvar och en skola där unga människor, duktiga människor, vill söka sig till läraryrket. Det tror jag är en viktig diskussion för Sverige och för Sollentuna, för Folkpartiet. Det är väldigt mycket praktiska frågor, sakfrågor i valrörelsen. Och ju närmare valet vi kommer, desto närmare är sikterna från alla partier inställda på plånboken. Vart tar ideologin vägen? Mycket av sakfrågorna är ju en del av ideologin. Hur ser du på Sverige? Hur ser du på en kommun? Vill du att Sverige ska vara öppet mot omvärlden eller inte? Man tar några ideologiska frågor som finns mer från Folkpartiets sida. Vi vill att vi ska samarbeta mer i Europa och införa euron som valuta i Sverige. Men ligger inte ideologin ännu djupare? Ja, men det gör det. Om vad du tar... vill jag med mig själv? Vad står jag för innerst inne? De djupa frågorna. Jo, det kan det göra, men om man går till min ideologi, liberalismen, så är det så att vi kan inte skapa lycka. Det har vi tror inte det, utan lycka skapar man på annat sätt. Men politiken kan skapa förutsättningar för lycka och undanröja olycka om man hela tiden utgår från den enskilda människan. Vilken valrörelse i ordningen är det här för dig? Ja, det vet jag inte, men min första valrörelse där jag fick rösta var 68. Jag är ju född 46, och min första valrörelse som politiker var 1970, så det är väl några stycken, och då var det ju några fler i början eftersom det var treåriga mandatperioder. Är det här den sista? Ja, det vet man aldrig säkert. Det tror man ibland av och till, men jag tycker att det är himla kul och spännande att få företräda Sollentunabor. Vad gör du för att profilera Folkpartiet mot de stora jättarna, Moderaterna? Mycket enkelt. Jag berättar vad Folkpartiet vill och vilka ambitioner vi har när vi ska bygga Sollentuna vidare. Det räcker långt. Kommer du fram med de budskapen då? Ja, det får väl andra avgöra, men vi får rätt god respons. Vi har en god tillströmning av folk, många volontärer som vill hjälpa oss i valrörelsen, och det bygger väl på att de gillar vårt budskap och tycker att vi ligger rätt i politiken. Ska man ju komma ihåg att vi gör mycket tillsammans i alliansen, men det finns vissa skillnader, och det är inte just de som vi framhärdar jämt ständigt. Det är väl mer om man tror att någon är mer driven och duktig och erfarenhet som kan få fälla utslag ibland. Vilka partier siktar ni på att ta väljare ifrån då i Sollentuna? Ja, vi vill ha alla väljares röster. Så att ja, men vilket, liksom inte, det, har ni inget sikte alls? Vi brukar inte fråga var de kommer ifrån och säga ja, då får du vänta lite, vi ska fylla på från dem först. Det funkar inte så. Ni har ingen plan, ingen kampanjplan och så?
inte mot vilka vi ska ta röster ifrån, eller mera hur ska vi föra ut vårt budskap till Sollentunaborna. Det är ju det demokratiska arbetet vi har skyldighet att göra. Och sen är det ju Sollentunaborna att avgöra vem tror vi kan förverkliga den här visionen på bästa sätt, och vem kan se till så att Sollentuna fortsätter att vara en av Sveriges absolut bäst skötta kommuner. Ja, hur ska det gå? Händer det någonting som kan rubba det borgerliga totalgreppet över Sollentuna? Klarar sig Centerpartiet kvar i kommunfullmäktige? Kommer Sverigedemokraterna in? Många frågor. På sollentunavalet.se följer ni stort och smått i valrörelsen i Sollentuna. Och vi får plats med lite annat än bara valrörelsen också.